Det är tisdagen den 25 februari 2014 och du tittar på Gamerfeed. Jag heter Daniel Gren och jag har de senaste nyhetsrubrikerna för dig. PlayStation 4 fick ett minst sagt varmt välkomnande i Japan när konsolen lanserades där förra veckan. Bara över helgen lyckades Sony kränga hela 320 000 enheter, vilket är ganska stor skillnad mot exempelvis PlayStation 3 som endast lyckades få iväg 88 000 enheter under samma tid. Men trots dessa fina siffror kunde Sony inte överträffa sig själva med PS4, då den enhet som sålt allra bäst inom samma tidsram fortfarande är PlayStation 2 med imponerande 630 000 enheter på en och samma helg. Vi har så många gånger tidigare i den här programserien nämnt att installationsstorlekarna för spelen till de nya generationens konsoler är minst sagt saftiga. Men nu har vi ett nytt rekord. Igår bekräftade nämligen till och med Microsoft de rykten som cirkulerat om att Titanfall skulle kräva hela 40 GB. Så om du ska spela den ovan nämnda titeln på din Xbox One lagom till releasen så är det nog hög tid att börja rensa lite på hårddisken med tanke på det begränsade utrymmet konsolen levereras med. Igår pratade vi om en prissänkning på Xbox One. Det gav såklart upphov till vissa spekulationer. Nu har dock Microsoft själva gått ut och dementerat eventuella misstankar om exempelvis dålig försäljning och så vidare. Harvey Eagle på Microsoft berättar att det endast handlar om att försöka ge kunder så mycket värde som möjligt för sina pengar. Men en fråga kvarstår. Om de nu säljer fler konsoler än vad de hinner producera, som verkar vara fallet för tillfället, varför då denna hastiga prissänkning? Det var allt jag hade för er idag. Kommentera avsnittet nedan så ses vi igen imorgon klockan 18:00 här på powergamer.se.